då börjar jag. God middag. Det här är Eva Westford och Mats Karlsson. Vi tänker prata om händelserna utifrån det som har hänt i natt. Och det finns ju en siffra här som talar sitt eget språk. Det är att vi har 27 stycken frihetsberövade. Det i sin tur här är ju från händelserna tidig natt igår när det utbröt skottlossning på Rosengård. Vi var på plats kan man ju säga redan tidigare eftersom vi har förmärkt en oro. En oro som eskalerade sedan i söndags eftermiddag när vi började märka att det var oroligheter. Det var bland annat knivskärning, det var någon form av skottlossning också. De här 27 personerna, de grep vi efter en insats som vi gjorde väldigt snabbt. När vi var på plats och kunde se att det här hände och då flyttade vi fram våra positioner. Så inom loppet av en ganska kort tid så hade vi gripit 27 personer. Vad vi gör i detta nu med dem, det är ju att under natten så tog det lite tid att administrera 27 stycken frihetsberövade. Det är viktigt att rättssäkerheten att vi rättsvårdande myndigheter tar om handen på bästa sätt. Och det har vi gjort. Just nu så har vi 2 åklagare och 11 utredare igång att sköta det här löpande administrativa som behöver göras. Det vill säga hålla 24-8 förhör. Det som är det första förhöret man håller när någon är frihetsberövad. I det här så har vi inte exakta siffror än. Det pågår ju. Det här är ett flöde hela tiden. Några har blivit frigivna. Några har blivit anhållna. Några väntar fortfarande på att man ska underställas förhör. Vi har gjort tekniska undersökningar på platsen. Resultatet av detta det berättar vi inte om igen. För vi måste själva vara färdiga med de här uppgifterna. Vad man också kan säga att man får ju frågan om nu folk ska vara rädda. Och det vi vill säga med en enda gång att ja, inte egentligen. Men vi tror och vi anar att det här är bland personer som har någon form av relationer, känner varandra på något sätt. Så det här flödet går in och ut i varandra. Jag kommer att lämna över ordet nu till Mats Karlsson. Så kan du prata om det som händer i Malmö just nu med anledning av detta ute på Herrgården och på Rosengård. Så går jag till Sveriges Television. Ja, tack. Det som sker just nu är bland annat den rättegången som är i detta huset här, där vi är, som ni känner till sedan innan. Och det i sig är ju en särskild händelse. Och det som har hänt ute i området, som Eva-Gun nyss drog, där jobbar vi sedan tidigare. Och vi har varit i det området långsiktigt och det viktiga för oss är att poliser från lokalpolisområdet Öster är på plats, vilket de var. Hade inte varit de poliserna med den goda kunskapen om de boende, de kontakterna i området och även om de individer som rör sig så hade vi aldrig kunnat lyckas gripa så många människor i det här skeendet. Och det är den största vikten för oss att bibehålla den personalen med den kunskapen ute i området. För att ha kontakt med de boende, de goda krafterna som finns i området och stärka det. Så det satsar vi full kraft på att bibehålla arbetet där ute. Samtidigt att koppla ihop det med den pågående rättegången, den kommenderingen som är här inne. Kan du berätta mer om kopplingen mellan de två? Inte så mycket. Alltså det är ett pågående, dels en rättegång som pågår här. Och sen då nya förundersökningar ju, som pågår i anledning av det som hände igår. De skjutningar som var och det som har varit dagen dessförinnan. Så de utredningar de nya, de återkommer till efterhand, kan berätta. Alltså där är någon form av, att det är någon form av kopplingar, det ser vi. Sen är det väldigt många individer inblandade i det här. Och det är det vi jobbar för fullt med nu, att reda ut. Och många, en del av dem känner vi till sedan innan och vet hur de i sin tur är kopplade till varandra. Någon form av koppling verkar finnas. Nej. Inte nu i detta läget. Vi har en pågående förundersökning som vi måste få bedriva.
Alltså vi är inte klara än. Man får betänka att vi grep igår 27 individer i en lyckad insats. Det är 27 individer som vi ska hålla förhör med. Alla är inte förhörda ännu. Vi har teknisk bevisning att säkra, vittnesmål och så vidare. Ett mycket stort arbete. Jag kan inte gå in i detaljer på de beslag som har gjorts. Att det kommer vi kunna berätta efterhand. Jag har inte någon säkerställd siffra på antal skott. Har inte. Kan du säga något om vad det är för vapen som används? Nej. Alltså vi grep 22 personer. Hur gick det till så att säga? Lyckas man få in 27 personer i en sån här situation? Alltså vi hade ju närvaro i området sedan tidigare. Så att det är ett sätt såklart att vi var på plats tidigt. Och sen fick vi dit den resurs som behövdes snabbt. Men jag vill påstå att mycket det som ligger till grund för det här är mångt och mycket att de som var på plats inledningsvis, det var poliser från lokalpolisområdet som har en god kunskap om geografiska området, om de boende och om de individer som rör sig i området och om de här individerna som var inblandade i den här händelsen. Det var av största vikt. Varför var ni på plats? Varför vi var på plats? Det är för att vi har i anledning av den här rättegången som pågår, som är, vi bedriver som en så kallad särskild händelse, så har vi gjort bedömningar att vi behöver en ökad närvaro i vissa delar av Malmö. Sen har vi ett ordinarie arbete också som bedrivs, där vi har satsat mycket i bland annat det här lokalpolisområdet att ha en resurs så ofta och så stor som möjligt eller det som behövs. Så att det är liksom en kombination av flera faktorer, om man säger. Ni misstänkte inte någonting så det var därför ni var på plats? Nej, det gjorde vi inte. Alltså vi kan ju inte, polisen kan inte, om vi har så starka indikationer på att något ska ske, avvakta. Utan då går vi in tidigare. Vårt mål är att alltid att förebygga och hindra innan någonting sker. Ingen ska skadas, varken vi eller någon annan. Och inga brott ska ske. Det är vårt mål. Kan du bekräfta att det är två lägenheter som har blivit beskjutna? Det kan jag inte, utan vi får återkomma till de som har bättre uppgifter i utredningen. Kan du bekräfta att det har skjutits både från gården in i lägenheten? Nej, jag kan inte bekräfta de detaljerna från den pågående förundersökningen. 27 vittnen, var det fler folk på plats där som så att säga kom undan helt enkelt? Jag har inte exakta detaljer, men vi var på plats väldigt tidigt och snabbt med en stor resurs så att vi fick tag i dem som vi ville få tag i där eller på andra platser. Det fick vi. Så ett mycket bra arbete av de medarbetarna som var ute när det hände. Ja. Vi har kvar den styrka som vi anser oss behöva. Och nu pågår ju arbete för att blicka framåt. Dels i det kortsiktiga skeendet, men även det långsiktiga. Där då, det här lokalpolisområdet Öster har jobbat långsiktigt för en lång tid. Bland annat med områdespoliser. För att knyta de kontakterna med samhället, med benborgarna där ute, de krafter som finns. Det är det som ger effekt på lång sikt. Och det ska vi inte glömma bort. Så att vi gör både och. De boende i området är oroliga. De tycker att det här är obehagligt. Vad har ni att säga till dem? Alltså, vi tar oron på största allvar, definitivt. Och, vi har goda kontakter med de boende och jag vill påstå att de boende vill inte ha det här i området. Och vi får hjälp. Och polisen löser inte det här samhällsproblemet ensamt, utan det är tillsammans. Och där har under senare tid, alltså de senaste året, skett en väldigt god utveckling i området, skulle jag vilja påstå. Där de lokalpoliserna som jobbar ute är en viktig del från vår sida. Där vi visar att vi jobbar långsiktigt. Att det inte är nya medarbetare som ständigt kommer ut, så att de, precis när man hinner lära känna dem, så är det någon annan polis som kommer dit. Utan man måste bygga relationer. Och då har vi satsat på mycket i det området. Eftersom ni anade att det var oro i leden och att någonting kunde vara på gång, hade ni kunnat vara mer proaktiva, kanske röra er, vara synliga så att det här inte hade hänt?
Alltså det är en svår fråga just nu att besvara när det är så många frågetecken kvar. Det är så nyligen den här händelsen skedde. Så att det är en fråga som får besvaras senare egentligen. Men vi är proaktiva och vi jobbar ju med de metoder vi ska jobba. Det är ju synlig polis. Ibland är det civilklädda. I oftast både och. Ska man se det här som början till ett nytt gängkrig? Det är för tidigt att dra några slutsatser skulle jag vilja påstå. Vi måste ha mer information. Befarar du en utveckling som kan eskalera? Så jag vill inte spekulera för att vi ska agera utifrån de underrättelser vi har och vi tar rätt åtgärder utifrån dem. Och där pågår ju sedan lång tid att vi inhämtar information och just i det här skedet är det ju väldigt mycket information som ska sammanställas för att vi ska ta rätt beslut och vi tar rätt åtgärder. Finns det något som pekar på att det kan vara gängkrig? Alltså jag kan inte spekulera i dem. Vi pågår för fullt med informationsinhämtningen. Ni har beskrivit det här som en konflikt mellan kriminella. Hur är de här grupperingarna? Hur fasta är de här grupperingarna? Alltså det är en fråga som vi egentligen inte vill besvara för att vi är fortfarande inne i det akuta skedet genom att administrera de frihetsberövade personerna som vi har och när vi börjar få ett schema där och när vi börjar få koll på alla individer där då kan man ju se hit och dit vilka grupperingar man möjligen tillhör men det är också en del av det som vi inte är så glada för att gå ut och permanenta. Generellt kan man säga att det du benämner som grupperingar, de är väldigt flyktiga. Det är inte vi, polisen vill vara väldigt försiktiga med att sätta etiketter, för det är inte så det fungerar. Och då vidtar vi fel åtgärder om vi tror att det är så enkelt att det är fasta grupperingar på det sättet som har förekommit tidigare i viss bemärkelse. Så att det viktiga är individfokuset för vår del. Vilka individer har vi som är inblandade? Vilka åtgärder är rätt att vidta för att förebygga brott? I det här fallet till exempel. Hur länge pågick skottlossningen i natt? Jag har ingen exakt tidsuppgivelse. Men det är ett kort skeende. Det är det. Vad innebär det? Par, tre minuter, en minut? Ja. Det är svårt att säga, för vi hade kunnat säga det om vi hade haft händelserapporten här och kunnat se flödet framför oss, men ingen av oss var där, så att då vill vi inte permanenta några minuter och sekunder. Vilka är de här två åklagarna? De två åklagarna är Fredrik Jönsson och Fredrik Persson. Och det är möjligt att förundersökningsledaren svart kommer att övergå till någon annan. Men de är i alla fall satta att hantera det akuta skeendet idag där vi har tider att förhålla oss till. Ja, kan du dra de tiderna? När måste alla anhållningsbeslut vara tagna? Det är ju 6 + 6 timmar. Och sedan så kan man då sträcka ut det och då heter det lagen skyndsamt. Nej, så bevandrad är inte jag i själva den delen, men man kan ju säga så här, 27 personer som frihetsberövas, då frihetsberövas de med ett speciellt klockslag och då börjar tiden att löpa på. Sedan är det här en händelse som inträffar när det går mot natt och där resurserna är som de är och det tar tid att administrera detta och det har åklagaren att förhålla sig till. Men att det ska ske skyndsamt. Under dagen idag i alla fall. Jajamensan, alltså det här flödet pågår. Jag kan tänka mig att under de här minuterna som vi har suttit här så har någon ytterligare blivit anhållen, någon ytterligare har fått gå och så. Men man måste ha klart för sig i detta läget att 27 personer, det bär respekt med sig för alla ska hanteras enligt en viss administration. Och den ruckar vi inte på. Den får vi inte heller rucka på. Vi har gjort vapenbeslag i detta men det är för tidigt för oss att vi får inte lov att gå ut och berätta om detta igen. Det materialet ingår i den förundersökning som nu ska påbörjas. Så att, vi har gjort vapenbeslag. Punkt. Vad var det för typ av vapen?
kan inte göra någonting om. Vi kommenterar inte det än. Varken alltså kaliber, typ, märke och så vidare. Det här är sammanställningen som vi gör nu tillsammans med åklagarna, det vill säga hur de här personerna ska hanteras vidare. Det är en del. Den andra delen är den tekniska undersökningen och det som har kommit fram där. Det ska också hanteras. Och sen har vi då händelseförloppet. Detta ska sammanställas och det ska gå till utredare som då först ska ta sig igenom det här materialet för att tillsammans med den som kommer att bli ansvarig åklagare göra förutom de direktiven som vi kommer att få. Så att man kan säga just nu så är vi ute så här och drar i allting för att vi ska kunna få ett material att arbeta med i förundersökningen. Hur stor risk var det att någon oskyldig hade kommit i vägen för kulan i det här läget? Det är ju... Ja, så det går inte att bedöma. Det måste man veta hur det ser ut på platsen. Men det går inte att bedöma i nuläget. Nej. Kanske i efterhand. För det är så många parametrar som ska vägas in i så fall. Var de avlossas ifrån. Var det andra människor som rörde sig utöver de här. För de var ju på platsen, det vet vi. Och så vidare. Så att den går inte att besvara just nu. Men vi tar ju alltid vapen på största allvar. Vi har ju satsat väldigt mycket i Polismodern Malmö på att ta vapen i beslag. Och förra året tog vi dubbelt så många som året dessförinnan. Det var det Operation Olivia som vi hade igång under den perioden. Men där finns ju vapen kvar ute. Det vet vi. Och de vill vi ta i beslag. Skottlossningen beskrivs som vill, men ingen människa skadades fysiskt. Hur kommenterar ni det? Är det lyckans sluff eller dåliga skjuttar? Ja, det är också en sån fråga som blir att man liksom får skjuta från höften eller känna in. Alltså, var händer det? Hur dags händer det? Vad är det för sorts vapen man har? Vem är det som håller i vapnet? Allt detta måste vi ju väga in innan vi kan säga det här hade ju varit fullständigt där. Så det är alldeles för tydligt att säga någonting om själva den. För det är ju självklart så att det har betydelse var det händer, när det händer och vem som håller i vapnet. Självklart är det så. Men det är alldeles för tidigt i alla fall för Mats Karlsson och för mig att sitta och spekulera i det ena eller det andra. Jag vet inte om ni kanske har svarat på det, men det är många som har reagerat på att ni griper så många som 27 stycken misstänkta för mordförsök. Det vanliga brukar vara att det är några stycken som anses vara delaktiga. Att så många samtliga misstänkta för mordförsök, hur förklarar ni den? Det kan man säga också att det är en form av administration. Det här är en brottsrubricering som man gör när vi påbörjar anmälningsupptagningen. Och det är den bedömningen man gör inledningsvis. Sen under vägen så kan brottsrubriceringen ändras till det ena eller andra hållet. Och det är möjligt att det kommer att göras i det här fallet också när en ansvarig åklagare har fått de här papperna. Tittat på det i lugn och ro, då kan man ändra brottsrubriceringen. Men inledningsvis måste man ha någonting att förhålla sig till när man gör de inledande åtgärderna. Så att det kan komma att ändras. Och kommer väl troligtvis att ändras. Ja, det är inte alls osannolikt. Alltså det vi gör är ju att vi vill frysa läget. Och det lyckas vi med på plats genom att gripa 27, som är en hög siffra. Och sen samla information för att säkerställa och försöka ta reda på vad hände, vem gjorde vad i det här skeendet. Och det är där rubriceringen kan ändras, där man ser att den gjorde det, den gjorde någonting annat och så vidare. Så det är det vi jobbar med nu. Varför vill ni inte säga hur många som hittills är anhållna? Vi kan inte säga det därför att det sista vi gjorde innan vi kom hit det var att hade samtal med den som är utredningssamordnare just nu och han sitter liksom med sitt skrivbord så det handlar inte om att vi inte vill. Vi kan inte därför att flödet pågår. Vi tror vi kan lämna en siffra alldeles snart men inte just nu. Hur pass ovanligt eller vanligt är det att man tar så många mordförsök på en gång? Jag skulle ha påstå utan att vara helt säker om att det är väldigt ovanligt. Det skulle jag påstå. Har ni varit med om det? Jag har inte varit med om det. Har
Nej, jag sitter också och letar i mitt minne. Mycket har vi varit med om, men det här är ju siffran i sig som är, som jag sa inledningsvis. Det är ju den som är lite hisnande i det här ärendet, och det är den som vi hanterar just nu så att vi ska komma, komma rätt. När vi har betat igenom alla de här 27 så kommer vi allihop att vilja veta hur många som sitter anhållna. Hur kommunicerar ni det? Vi kan kommunicera det precis på det sätt som ni känner att ni vill ha det, som ni har världens chans här nu att komma med önskningar till Lars, så ska vi ta hand om den frågan så fort vi någonsin kan. Så det kan ni få precis på det sätt som ni vill. Då föreslår jag ett mejl. Du mejlar till oss vid önskemålandet. Ja. Vi går vidare på nästa moment. Och där slutade presskonferensen på polishuset i Malmö. Det var alltså biträdande polisområdeschef Mats Karlsson som pratade. Vi kan se om vi kan få om en par minuter en intervju med honom. Han sa bland annat att de inte, polisen kan inte säga just nu hur många av de här 27 gripna som är anhållna och hur många som är släppta. Men det är så att det är inte 27 stycken som sitter frihetsberövade idag, utan en del har släppts. Och en del kommer att anhållas och en del har anhållts. Men det är just nu oklart vilka siffror det rör sig om. Han sa också att det var lyckosamt att polisen hade flera patruller på plats i området och därför kunde göra en väldigt snabb insats. Varför man var det vill han inte gå in på. Vi ska strax få en intervju med Mats Karlsson, alltså biträdande polisområdeschef i Malmö, men det är många medier som är intresserade av den här nyheten idag. Så häng kvar. Någonting.
Ja, det är vild skottlossning, alltså att det har varit en skottlossning, det har det varit. Och därav att vi grep 27 individer på den platsen. Att vi var där väldigt tidigt och vi fick ett extra resurs väldigt snabbt. Så lyckades vi gripa 27 stycken under kort tid. Hur många av dessa har nu blivit anhållna? Jag har inte de siffrorna än, utan man arbetat pågår för fullt. Och ni kommer att få dem här alldeles snart. Det som görs är ju att alla ska förhöras. Dels de frihetsberövade. Vi ska samla in annan information. Det kan man få med vittnen. Poliserna ska avrapportera. Annan bevisning som kan behövas. Och sen görs ju en individuell prövning i varje enskilt fall. Där har vi 11 utredare som jobbar med det här och 2 åklagare som sitter i en grupp. Så det är det som pågår just nu. Det här, kan man se det som början till ett nytt gängkrig i Malmö? Det är alldeles för tidigt att dra några slutsatser om det ena eller det andra. Det vi gör är att samla in all information som vi kan. Vi har ju information sedan innan om vissa av individerna. Vissa kanske är mindre kända av oss. Och sen gör vi analyser. Och våra analytiker jobbar med det här för att kunna vidta rätt åtgärder. Men det är för tidigt att spekulera åt det ena hållet och det andra hållet.
alldeles för tidigt. Malmö får ibland benämningen Sveriges Chicago. Hur ser du att detta får någon effekt på tryggheten och känslan av trygghet i Malmö? Alltså jag vänder mig mot den här etiketten. När jag jobbar i Landskrona så var det de som ville sätta den etiketten på den staden. Och det är alltid en grov förenkling att sätta etiketter, tycker jag. Däremot att det skjuts påverkar naturligtvis den upplevda tryggheten. Och det vet vi om, och det är därför vi jobbar långsiktigt med det här. Under Operation Olivia jobbar vi med att stoppa skjutningar. Att de ska vara så få som möjligt. Vi ville ta så många vapen som möjligt i beslag. För att göra det och svårare för de som väljer att beväpna sig, tyvärr. Att de skulle känna att det är en stor risk att jag blir upptäckt. Att polisen tar vapnet och ifrån mig och jag åker in, så att säga. Ni har tagit en massa vapen i beslag, men fortfarande så tycks det finnas väldigt mycket i omlopp. Är Malmö en trygg stad utifrån den aspekten? Så det är en mycket svår fråga från vilken aspekt man ska välja. De trygghetsundersökningar som har genomförts, som Malmö högskola sa bland annat i paneldebatten där jag var med, det är att Malmö är en trygg stad. Men man måste hålla isär det. En människa kan uppleva ju någonting som är otryggt, trots att nästa upplever det som tryggt. Och det är också, man ska vara försiktig med att förenkla. Att det finns vapen ute som inte är lagliga är ett problem, och det är ett samhällsproblem där polisen jobbar aktivt. Men vi måste göra, alla i samhället måste göra mer för att få bort vapnen. Enligt den här debatten som var Sydsvenskan sänder tidigare så sades det ju att Malmö upplevs som tryggare. Har känslan av trygghet fått sig en knäck nu efter detta? Nej, man kan inte säga så heller. Att en enda händelse skulle påverka hur mycket som helst. Men man ska inte förringa det heller. Utan det är ju den sammantagna bilden som man ska titta på. Och där är en sån här händelse, den påverkar ju definitivt. Men jag vill inte påstå att en händelse skulle få allting att ändra kurs så bara direkt. Då gör man det för enkelt för sig. För vissa påverkar det här mycket. För vissa andra människor mindre. Om man tar Rosengården och Härgården, oron där har ju ökat efter detta. Har du någon sorts eller några råd du vill ge till de boende? Så vi kommer att fortsätta vara i området, och det vi satsar mycket på och har satsat på, det är att ha områdespoliser som är från lokalpolisområdet, från polisstationen där ute, som är i området och får chans att träffa medborgarna och bygga relationer. Så att det inte är så att det kommer en polis en dag, dagen efter kommer det någon annan och sen en tredje, så att man aldrig hinner lära känna varandra. Det är det långsiktiga arbetet. Och kortsiktigt? Kortsiktigt, som det skeende vi är inne i nu, det handlar om att vi har rätt antal poliser på plats med rätt utrustning och så vidare. Är det en förhöjd beredskap som pågår? Det är en förhöjd beredskap just nu. Hur länge pågår den då? Det är så länge som vi anser att det behövs. Det sa alltså Mats Karlsson, biträdande polisområdeschef i Malmö. Och där avslutar Sydsvenskan direktrapporteringen här från presskonferensen i polishuset i Malmö. Nej, förlåt.